mikrofonen direkt så kan det säkert funka även om man kör så här mycket folk då. Ja. Skulle jag tro. Filmar du eller tar ja, bakom? Det här lägger vi ut på Facebook. Du kan filma detta nu. Jo då, men det är klart vi ska göra reklam för det här. Vi ska ha en tävling med... Pejtångstävling. Ja, pejer. Det är bara det som motljus. Ett av de finaste priserna man kan vinna i världen. Ja. Vad kul. Nej. Nu lägger vi ut den på Facebook om cirka 30 minuter. Ja.